Jag sitter här tillsammans med Peter Sten Hansen som är klinikchef för hjärtkliniken här på Mölholms privatlasarett som ligger i Mölholm i Danmark, och det är ungefär 2,5 timmes bilväg ifrån Öresundsbron. Personer som drabbas av får extra slag och även stor frekvens av extra slag. Är det ett liknande fenomen som flimmer? En förmaksflimmer? Ja, det kan det vara. Alltså, vi vet om att det som triggar förmaksflimmer är faktiskt extra slag. Förstått på det sättet att du får inte förmaksflimmer utan att ha extra slag. Men du kan ha många extra slag utan att få förmaksflimmer. Vad är skillnaden? Så skillnaden är ju att extra slag har vi ju alla lätt i lite grad till ifrån. Men det är ju att det är ett område i hjärtat som ibland ger en fel impuls. Men ellers så går hjärtrytmen normalt. Det är som vi kallar för sinusrytmen. Men man får väldigt många extra slag. Och speciellt för vissa områden i förmaken så är det något som kan disponera, som kan trigga förmaksflimmer. Så därför är behandlingen, när vi ger behandlingen här, så vill man ofta, så behandlar man faktiskt områden som ger många extra slag. Så kan det finnas andra områden som också ger extra slag, men som inte nödvändigtvis triggar förmaksflimmer. Och när det är flimmer, då är det betydligt tätare, då är det extra pulser som... Det är ganska enkelt en annan elektrisk aktivitet som har tagit över, så den normala elektriska aktiviteten, normala styrningen av den elektriska aktiviteten är inte fungerande. Den tar över... Så man kan säga de här flimmerimpulserna som är, det finns, när man har flimmer så har du per minut i hjärtats förmar mellan 400 och 600 elektriska impulser som går runt i en väv av oregelbunden hjärtrytm eller elektrisk aktivitet. Och det betyder att den relästationen som vanligtvis gör vår hjärtslag, det som vi kallar för sinusknuten, den är satt ut av funktion. Det är den som ska hålla takten. Den ska hålla takten, men det foregår så mycket att den så bara... Man vet inte vad den ska göra. Jag vet inte vad jag ska göra här, så jag stoppar och gör något som helst. Ja, så den stänger av nästan? Den stänger av. Ja, det är inte bara nästan, den stänger av. Så då, men kan den stänga av hela hjärtslagen så att det blir hjärtstopp mer eller mindre? Nej. Inte av förmaksflimmer? Så inte förmaksflimmer. Det som så händer när man stoppar förmaksflimmer, det är att det går 1 sekund eller 2 så kommer sinusknuten igen, så vaknar den. Och du kan ha flimmer i 10 år och sinusknuten inte har gjort något som helst. Och gör det så till exempel en L-konvertering som är sån ett stöd på bröstkorgen som gör att flimmern stoppar, så vaknar sinusknuten mirakulöst och börjar arbeta i löpet av 1-2 sekunder typiskt. Men menar du att man kan gå lång tid utan att sinusknutan är aktiv? Ja, om man har flimmer. Ja. För de är den inte aktiv. Nej. Så man kan gå med flimmer och flimmret blir som att det är det som ger det här pump... Så det är flimmeren som styr hjärtrytmen. Ja. Det betyder ju att rent fysiologiskt, för det är så många impulser i förmaken, att heldigvis så kommer inte alla de här elektriska aktiviteter ner i hjärtkamrarna, för så ville det vara farligt. Men vi har en sådan relästation mellan förmak och hjärtkammare vi kallar för RV-knuten, som gör att det är bara ett begränsat antal av de här många hundra flimmerimpulserna som blir till puls. Som går vidare ner i de stora hjärtkamrarna. Ja, men där RV-knuten inte är så fintunat i regleringen av hjärtrytmen som sinusknuten är, så blir pulsen typiskt mycket mer fort och oregelbunden. Så var du normalt till exempel i vila skulle ha en puls på 60, så vill din puls när du har flimmer kanske vara 80 eller 90 eller 120. Så om man har flimmer kan det göra att pulsen stiger? Ja. Och då upplever man att nu får jag hög puls. Ja, några upplever det, men ganska många upplever faktiskt inte att det är något särskilt fel med hjärtrytmen.
men upplever andfåddhet till exempel och ökad trötthet vid fysisk aktivitet. Får dålig koncentrationsevne. För kroppen fungerar inte som den ska. För att blodflödet blir sämre helt enkelt. Får hjärnan för lite syre? Det får i alla fall inte syre erbjudet som vanligt. Nej. Det vill inte säga att det får för lite, men den får det på ett oregelbundet sätt. Betyder det att man kan ha förmaksflimmer, men man är inte medveten om det? Ja. Men man märker det för att man blir andfådd och kanske att man får pulsrusning vid något tillfälle. Men du sa trötthet också. Kan det vara så att det enda symptom man har är att man är trött? Ja, kan det. Vad ska man göra då för att ta reda på hur det är? För att diagnostisera? Det är ju inte sällsynt att jag möter patienter med förmaksflimmer som inte alls har vet om det. Och tänker bara, jag har fått dålig kondition, jag har också blivit äldre och så vidare. Så visar det som man har fått förmaksflimmer. Det som jag vanligtvis när jag en gång emellan är ute och håller upplägg om det här för människor som är i risk för att kunna ha förmaksflimmer. Tänk på om i år inte kan det samma fysiskt som vi kunde sista året. Vanligtvis så degenererar vi inte så fort fysiskt. Vad kan läkaren göra då för att se om det är flimmer? Kan man... De kan ju, som du också själv kan göra, kan du faktiskt mäta din puls. Ja. Och det skulle vi allesammans kunna göra. Mäta att pulsen är regelbunden. Ja. Och den ligger med en frekvens som vanlig läge, alltså omkring mellan 50 och 80 i vila. Så om den är lite oregelbunden, ska man bli orolig då, tror du? Kan man gott bli lite orolig och prata med sin fastläkare om man kanske skulle ta ett sådant hjärtdiagram, det som vi kallar EKG. Och har man flimmer så vill man alltid kunna se det på det EKG. Okay, alltså så EKG om man har ständig flimmer. För så är det där hela tiden. Problemet är hvis det är till och ifrån. För en periodisk fel i hjärtat det är lika besvärligt som en periodisk fel i bilen eller på computern. När den inte är där så ser allt normalt ut. Men bara när den är där så ser man det. Räcker det med att den tar rytmen då eller måste den ta EKG också? Den tar faktiskt EKG på det sätt. Så finns det ju ganska många efterhand som också har det vi kallar för smartwatches. Och några av dem är också i stånd till att ta EKG. Ja. Och det betyder ju så till exempel så Apple Watch kan ta ett EKG. Betyder ju så att om du känner att nu tror jag det är något fel så kan du omedelbart göra en EKG-upptagning på ditt Apple Watch. Det finns också andra av de här moderna smartwatches som kan göra detsamma. Så på det sättet kan man faktiskt få det ser vi ganska hyppigt efterhand att patienterna kommer själv med deras dokumentation som de har tagit med hemifrån. Så det är inte så dåligt med den slags grejer. Men du nämnde elkonvertering för det. Kan du berätta, vad är det för någonting? För det är ett alternativ till ablation. Nej, det är inte det. Nej? En elkonvertering det är en påverkning av bröstkorgen med en ganska hög elektrisk utladning. Hvor man ger ett stöd. Det är som med elchock. Med elchock, ganska enkelt. Väldigt obehagligt om du är vågen och känner till det. Så därför vill man ju normalt göra det på en sövd patient. Men det är faktiskt det man gör också när vi har det som heter hjärtstopp. Alltså hvor man inte har förmaksflimmer men kammarflimmer. Ja, för det var en stor artikel i Dagens Industri i weekendbilagan med en kvinna som var chef för praktikertjänst. Hon följde ihop under ett föredrag. Jag såg du siktade den till mig. Men det var ju ventrikelflimmer eller hjärtkammarflimmer. Då är man nere i själva hjärtkammaren. Så det är en mycket större fråga egentligen. Det är livsfarligt. Akut livsfarligt. Livshotande. Om man inte gör något där. Men det typiskt man vill göra där är faktiskt också ge ett stöd
alltså elektrochock på bröstkorgen. Och det är de här hjärtstartarna som finns? Det är det man gör med en hjärtstartare. Då ger man ett sådant elchock. Det som det gör rent elektriskt vid hjärtat, det är att det sätter faktiskt hjärtat i stå ett ganska kort ögonblick. Så man nollstillar. Med en elkonvertering? Med en elkonvertering. Men nollstillar allt den elektriska aktivitet. Och så kommer vår gode vän sinusknuten och börjar en normal hjärtrytm. Så det är en reset? Det är reset, ja. Det är control alt delete. Yes. Ja. Men det här, jag läste men man använder det så också till förmaksflimmer. Ja. Och det gör man på i och för sig utifrån samma tankegång att du nollstillar hjärtrytmen, alltså sätter i stå hjärtrytmen ganska kortvarigt. Och så tar sinusknuten över och levererar så en normal hjärtrytm efterpå. Det är en ganska effektiv behandling i förhållande till att stoppa hjärtflimmer, alltså avbryta förmaksflimmer. Problemet är att det ger ingen effekt över tid, alltså det förebygger inte att det kommer igen. Problemet är kvar egentligen, fast det löser akuta situationer. Ja. Vi vet från undersökningar, vetenskapliga undersökningar, man tar 100 personer och gör elkonvertering, så vill åtminstone 99 av dem ha flimmer igen inom för ett år. Så, men det kan lösa ett akut problem. Och så får man ju så ta ställning till om man ska göra något annat för att lösa problemet mer långsiktigt. Men om vi säger så här, vi talade om att vissa regioner har en väntetid på upp till 1,5 år för ablation. Och ablation, det är då den metod där man helt enkelt bränner bort vissa nerver eller celler som skapar flimmer. Med annan måte må du påverka vävnad så de här felimpulserna inte är kvar. Nej. Men elkonvertering, är det en metod man erbjuder de här patienterna som står i kö? Eller? Det kan man göra. Ja. Så de inte ska gå med flimmer så länge. Kan man göra. Man kan också, och då finns ju också, man kan säga, behandlingen av förmaksflimmer. Det finns ganska många sätt att göra det på. Alltså man kan få förmaksflimmer bort från sekund till sekund med en elkonvertering. Men löser inte problemet. För kan säga, grundlaget för förmaksflimmer finns kvar oändrat. Så kan man ge medicin. Det betablockerare, är det? Ja, men det finns olika sätt att göra det på. Man kan i princip säga, ja men hos den här patienten så är patienten är inte så påverkad av förmaksflimmer, men vi vill gärna göra något i förhållande till de risker som finns med förmaksflimmer också. Och det finns ju speciellt om man är äldre eller har hypertoni eller diabetes eller hjärtsvikt finns det risk för stroke. För när förmakarna har den här flimmer så tömmer de inte ut blodet med varje hjärtslag. Så står de bara som liksom och bevägar sig lite men inte effektivt. Så flödet blir sämre? Så flödet blir väldigt mycket sämre. Och det betyder att blodet kan faktiskt stå och stagnera och koagulera i förmaken. Och det är i och för sig okej så länge det stannar där. Men om det så river sig lös och sälar ut i blodströmmen så är det ju lite, så kan det ju sätta sig, så kan det ju säla upp i hjärnan och sätta det som en blodpropp där. Ge det som vi kallar för ett stroke. Så man kan bli lam eller blind. Så det här är en annan effekt av förmaksflimmer? En annan effekt av förmaksflimmer. Så det är liksom en grundsten i den medicinska behandlingen. Att ta ställning till och hantera om det är nödvändigt att ge blodtunnande medicin och så starta upp det om man finner det indicerat, som vi säger. Så kan man välja 1 eller 2 sätt att behandla det på medicinskt. Man kan antingen ge medicin som bromsar upp impulsledningen från förmak och ner i hjärtkamrarna. Det vill säga man accepterar i och för sig att det är flimmer, men gör att pulsen inte blir så fort. Och det gör man till exempel med det som vi kallar för betablockare. Okay. Och det finns också något som vi kallar för kalciumblockare som har samma effekt. Men så betablockeraren, den går in och minskar den här utbredda aktiviteten i förmaket? Ja, den gör faktiskt det. Den minskar ju verkligen mest pulsen
Ja, men får du sämre hjärtslag då på grund av det? Men du får inte sämre hjärtslag, du får inte så många hjärtslag. Så det sänker pulsen? Det sänker pulsen. Men det gör oftast ingenting i förhåll till att få flimmern bort. Så flimmern finns kvar, men effekten av flimmern blir sämre. Och det blir mindre? Det blir mindre, ja. Så det kan betyda att patienterna faktiskt mår bättre, för de inte har så hög en puls längre. Så det är ena sättet att göra det på. Det andra sättet att hantera det på medicinskt, det är att ge medicin som faktiskt förebygger att det kommer flimmer. Det kan också ibland få flimmern till att stoppa upp. Det är en typisk annan form för medicin än betablockare. Det finns något som heter flekainid, det kallas också Tampocor tidigare. Rytmonorm finns något som heter Multac också, som också något som heter Cordaron. Så de 4 stofferna, det är något som faktiskt förebygger att det kommer flimmer igen. De kan vara ganska effektiva, men problemet med dem är dels att en del har ganska många biverkningar, så de tolereras inte alla. Och de har inte alltid tillräcklig effekt. Och det som vi upplever hos patienter som har fått det i lång tid, till exempel i flera år, är att ofta så minskas effekten av den här typen av medicin över tid. Så det som var effektivt för 2 år sedan, det är nog mer att du rent biologiskt inte är densamma idag som du var för 3 år sedan och som du är om 5 år. Så du har ganska enkelt inte den effekten av medicinen längre. Så vanligtvis så vill vi säga att ablation vill vi erbjuda om man inte har effekt av medicin eller har problematiska biverkningar till medicinen. Eller ganska enkelt hellre vill ha en ablation än att gå och principet äta medicin resten av dina dagar. Vad skulle du säga då om ablation? För då blir det mer att man kommer till rätta med själva problemet, om jag förstår det rätt. Men är den här effekten, är den livslång? Eller måste man göra om det efter 10 år? Men ibland ska man göra det om. Ja. Vi vet statistiskt att om du har normal hjärtrytm, alltså det vi kallar för sinusrytm, 1 år efter ablation, så har 80-90% det också efter 5 år. Och om du har det efter 5 år så igen i storleken 80-90% har det också efter 10 år. Att det fungerar bra, alltså hjärtat slår som det ska. Bra, ja. Så vill 80-90% också ha det efter 10 år. Okay. Det betyder ju, hvis man ganger lite tillsammans där, att i storleken 70% också har normal hjärtrytm och mår bra med det efter 10 år efter ablation. Men det betyder på andra sidan också att ibland kan det vara nödvändigt att göra en uppföljande ablationsbehandling. Men man kan göra det en gång till och man kan göra det få man effekt kan göra det då? 2, man kan göra det 3 gånger till. Och få tilläggseffekt ur det där. Det är väldigt avancerad utrustning och det är kvalificerad personal. Vad skulle du säga, är det, och att det är så långa väntetider och köer i Sverige, är det beroende på att det är väldigt dyrt? Eller vad pratar man om för pengar? Det största problemet kapacitetsmässigt är faktiskt att det är en relativt svår behandling att lära sig som hjärtläkare. Det tar typiskt 1,5 till 2 års fokuserad utbildning och bli bra på det här. Så det är en brist på specialister som kan det här. Ja. Och det gäller för både Danmark och Norge och Sverige. Även att vi är ganska gott med i Skandinavien med specialister på det området. När vi sammanlignar med ganska många andra länder. Men det finns fortfarande ett brist på specialistläkare som kan det här ordentligt. Så är det naturligtvis också ett ekonomisk fråga. Och det är en relativt dyr behandling. Alltså, kostnader för en sån förmaksflimmerablation är i storleken 110 000 svenska kronor.
Det är för att genomföra en sån operation. Men 110 000, det är mycket pengar. Ja. Men sett till att om det har en stor betydelse för hälsan, så är det väl många som skulle vara beredda att betala det själva. Ja, men man tränger som typiskt inte betala det själva. För det är som jag säger, om det finns indikationer på det gjort, så kan det ju göras naturligtvis i Sverige om en svensk patient. Men är det långa väntetider på det, så finns det de här patienträttigheterna som är omfattade av ett EU-direktiv som gör att du har rätt att få billigt pengarna med i fickan och få behandlingen utomlands och få det offentliga system i Sverige till att betala det. Så den som har varit hos sin vårdcentral kanske, och man har gjort en sån här EKG-upptagning, bandinspelning under en vecka eller så, och man konstaterar att här finns det förmaksflimmer. Är man då normalfallet berättigad till att få en ablation om det bara finns resurser? Man ska bedömas oss inte bara på vårdcentralen, men bedömas en speciell hjärtläkare, en speciell läkare i hjärtbehandling, alltså det vi kallar för en kardiolog eller hjärtläkare. Så man ska lite längre i systemet än vårdcentralen. Men då och kommer man dit igen, då ska man ha rätt att genomföra det i det sjukhus som har kapaciteten, även utomlands. Ja. Men hur går det till rent praktiskt? Då talar man med sin läkare, eller vem talar man med för att få det gjort? Ja, men den typiska patient vi får från Sverige till exempel har ju varit på vårdcentralen och konstaterat att man enten ibland har förmaksflimmer eller har det hela tiden. Och så vill allmänläkaren på vårdcentralen typiskt remittera patienten till en hjärtläkare för att få gjort ultralydsundersökning i hjärtat för att se om något är fel med en hjärtklaff eller något som helst. Och hjärtpumpfunktionen, om den är som den ska vara. Och så vill hjärtläkaren se på det och se, men ska vi försöka först med medicinsk behandling, eller ska vi allerede som utgångspunkt gå vidare med att tänka på ablation och prata med patienten om det, plus och minus och så vidare. Och blir man enig om det och det så den följer vanliga rekommendationer, nationella rekommendationer, så kan hjärtläkaren så remittera till en ablation. Och i det ögonblick så är man i och för sig frittställd om man vill vänta på ablation i det offentliga system, eller man vill säga hej, jag vill gärna få det här gjort utomlands, och så får försäkringskassan och hjälpa till med att få täcket utgifterna till det. Men om vi tänker oss en person som får betablockerare exempelvis utställt, och de negativa effekterna, de är inte så stora, men de finns där ändå. Och man ska hålla på att komma och ta sin tablett och så vidare. Om den personen säger att jag vill hellre göra en ablation. Okej, det kostar, du säger kanske 110 000 om man får betala det ur egen ficka, om vi säger det. Kan det finnas någon nackdel då? Kan det vara så att det finns en risk att det blir en misslyckad operation, eller kan det finnas några risker? Finns det någon som kan bli skadad? Eller? Ja, men man ska ju ha instrumenter in i kroppen. Ja. Och en hver operation, oavsett vad erfaren man är, så finns det ju en viss risk. Man glömmer bara några gånger att det gör det faktiskt också med medicinsk behandling. Och med den erfarenhet vi har fått genom de sista 10, 15, 20 år med ablationsbehandlingen, så må man säga att det har blivit en låg risk operation. Så det är, vi vet, för vi har ett nationellt kvalitetsregister, det har man också i Sverige faktiskt, hvor vi har alla de ablationerna som görs blir registrerat där. Och också om det är komplikation. Och även om det är komplikation de första månaderna efter oss. Och då vet vi att vi har en komplikationsrisk som ligger på, både i Sverige och i Danmark, på under 1% när vi ser nationellt.
Och då är det allvarliga komplikationer eller både? Det kan vara allvarliga komplikationer med blödning omkring hjärtat, något som ska akut behandlas. Stroke som en komplikation. Som kan uppstå efter en operation eller efter en ablation. ablation. Sällsynt, men man kan inte säga att risken är noll. Så det finns risker. Man kan också få blödning i ljumsken mellan arterien och venen där nere, något som man kallar för pseudoaneurisma, som gör att man tränger kärlkirurgisk hantering efterpå. Också extremt sällsynt, men det finns. Så det är ju inte, alltså, man ska alltid tänka sig om innan man opererar. Men man ska också tänka sig om innan man ger medicin. Och det glömmer vi några gånger, att medicin, nu säger du själv, betablocker har inte så många biverkningar, men jag kan fortälla dig att ganska många patienter tycker inte om biverkningar till exempel betablocker. För det också ger trötthet, det ger oupplagthet, det kan påverka koncentrationsförmåga som gör. Och kan ibland vara fullt ut lika plågsamt som förmaksflimmer. Så oavsett medicin eller ablation så finns det ju plus och minus. Perfekt. Men det fanns ytterligare en operation där det handlade om att det var ett slags öra på själva hjärtat där det kan samlas vätska. Berätta, för det här är också ett ingrepp som ni gör här. Precis, det är det. Det är det här med risken för stroke när man har förmaksflimmer. En stor del av den risken den beror på att vi har rent anatomiskt så finns det på vänster förmak en sådan liten struktur som vi kallar för ett hjärtöra. I och för sig en slags utbildning på vänster förmak. Ja, det har en spets. Som liksom har den här storleken som min lillefinger här. Det är som en bit. Som sitter som en blindtarm, precis som en blindtarm. Och varför vi har den, jag vet det faktiskt inte, men det har vi. Och det har alla. Men det är speciellt i det här hjärtörat att blodet när du har förmaksflimmer inte riktigt tömmes ut. Så det stannar kvar där. Och liksom om du har blod på huden som stannar kvar så kommer det ett sår. Så koagulerar blodet också där inne. Men det blir ganska stort koagulerat blod. Alltså storleken är ganska stor. Om det lösnar sig därifrån så cirklar det ju ut med blodströmmen och kommer ut i artärblodet. Och så de första 3 vägarna i kroppspulsåren, de går direkt upp i hjärnan. Oj. Och så sannolikheten tyvärr ganska hög att de säljer upp och sätter sig som en blodpropp i hjärnan. Och man får det vi kallar för stroke. Det är ganska allvarligt. Och det är det som vi behandlar, förebygger ved at ge blodtyndende medicin. Blodtyndende medicin reducerar stockningsämnen på blodet, det vill säga det koagulerar inte så lätt. Och så är risken för att det står koagulera i hjärtörat inte heller så hög. Men man kan också göra det, man kan stänga av hjärtörat. Det kan man göra också genom blodcellssystemet med en kateter. Man kan gå in och så kan man placera, det ser ut som en liten paraply faktiskt. Så man så stänger till det här. Stänger till hjärtörat. Och så kan blodet inte komma ut i hjärtörat. Det vill säga det kan inte heller komma ut och koagulera där. Nej. Och så har man faktiskt gjort detsamma som man ville göra med blodförtunnande medicin, nämligen reducera risken för stroke. Och hur vet man att man har det här problemet? Att man har stängt av hjärtörat, det kan man kontrollera medan man gör det med ultraljud. Men jag tänker det är just detta att man behöver göra det. Hur vet man behöver göra det. Vi vill vanligtvis bara göra det om man inte tålar blodförtunnande medicin. Okay. Tills vidare. Men det finns undersökningar på gång nu som ser på om det i verkligheten skulle vara bättre än blodtynnande medicin. Vi vet det är lika bra. Men vi vet också att det kostar ganska många pengar. Och det
Det är inte heller någon högriskprocedur, men trots allt en operation i hjärtat. Så vi är så konservativa att med den veten vi har idag, den vetenskaplig dokumentation som vi säger, vi har idag, så vill vi bara rekommendera det om du inte tålar blodförtunnande medicin eller har fått ett stroke på trots av blodförtunnande medicin. Utifrån det här problemet med det här hjärtörat så att säga. Ja, precis. Ja. Och ni gör även andra mera konventionella operationer med stentar och... Det gör vi också. Ja. Vi gör i och för sig allt det som man kan göra med hjärtat utan att öppna upp bröstkorgen. Okay. Så pacemaker-operation gör vi, alltså hjärtstöd implantation, det som vi kallar för ICD-implantation gör vi. Undersökelse av kranskärl, om det skulle vara stenos där, och så kan man göra det som vi kallar för ballongsprängning, där man liksom öppnar upp i det igen och sätter stent in i kranskärlen om hjärtat. Det gör vi också här. Så det är så, men det vi gör mest det är hjärtrytmestörningar. Köp Shilajit från Sweden Barbell Club i vår butik på butik.swebtv.se. Ge kroppen stöd att rensa, skydda och balansera. Avgiftningspaketet innehåller D-vitamin, nattokinas, C-vitamin, NAC, selen och zink. Ett genomtänkt paket sammansatt för att stötta kroppens egna avgiftningssystem. Finns att beställa på butik.swebtv.se.